Bra gig, va? Damerna var alldeles vilda. Jo, jag har glädjande besked. Jag har förhandlat upp gaget. Så i Kumla får vi, förutom gaget, får vi fri tillgång till containern bakom Willys. Ni får ta precis vad du vill. Ja, då skyddar vi på nästa gig. Vänta, det är väldigt stressigt. Jag måste ha tid till att hitta min pappa också. Det är jätteviktigt för mig. Men du kanske hittar en container, va? Jag vet aldrig. Kom nu, jag har fixat ett nytt gig på nattklubban. Kom igen, fem låtar bara. Och kör bara de värsta låtarna den här tiden, va? Med drag er, sen så går vi vidare till nästa. Det är flis lite också. Ja, ja. Släktforskning. Vi tror sig här. Släktträd. Det grenas ut så här fint, va? Ja, ja. Så ser de flesta släktträd ut. Ja. Men så här ser din släkt ut. Så är det här mitt släktträd? Ja. Men gud, det var väldigt rörigt här. Men du, var är jag någonstans då? Ja, du är någonstans i högen här. Din pappa är någonstans också här i trasslet. Ja. Men här är du. Och så följer vi det här strecket så här och ser att du är din egen morfars kusin. Va? Ja, så är det. Så jag är alltså min egen morfars kusin? Ja, exakt. Men du, det förklarar varför jag aldrig har träffat min morfars kusin. För han dök aldrig upp på några släktmiddagar och man fick inte prata om honom eller nämna hans namn. Men vem är det där då? Ja, hon heter Ebba Järverup. Ebba Järverup? Ja, det är din mormors morsysters oäkta tremänning. Hon uppfann knop. Va? Knop? Ja, du kan tala om knep och knop och så, va? Innan Ebba Järverup kom i sin uppfinning så hette det bara knep. Ja, ja. Usch. Äckligt, eller hur? Ja, det var väldigt konstig saft. Ja, men nej, nu menar jag ditt släktträd. Oj, nu är det väldigt mycket... saft här. Men så du hittar inte min pappa här alls? Nej, men dina farföräldrar är här. Och där deras barn ska vara, det är suddigt. Saften har ju kommit på här, så det går inte att läsa. Ja, jag är jätteläst. Så din pappa kan ju vara här eller där eller där. Men har du inga använt tips var man kan hitta sin pappa någonstans? Jo, du kan gå på Jack Vegas-maskinen i puben här i centrum. Där brukar jag hitta min pappa. Vid Jack Vegas-maskinen? Ja. På puben? Ja. I centrum? Ja. Hitta pappa? Ja. Kan man göra? Ja, lycka till. Försöka med det. Tack så mycket för hjälpen. Det var jätteäckligt. God saft. Rulla kameran. För den andra killen, han tryckte alltid fel så att det blev... Ja, alltså jag har ju dansat nästan hela mitt liv. Till och med när jag föddes på BB, när jag kom ur mamma, så ryckte jag och sparkade med benen så att det såg ut som jag dansade. Det var först när jag blev blå som de förstod att det var syrebrist. Så, här kan jag visa. Här har jag en perm som jag alltid har med mig. Här är olika biljetter från olika dansgalor och så vidare. Se, och orkesterkorten, icke att förglömma. Artiklar, popskadad orkester. Det är inte bara den dansande publiken som kan bli så kallad popskadad på grund av den höga volymen. Nu har även dansorkestern Jan Öylers drabbats. Läkaren kallar prognosen som oroväckande dåligt. Här är kvitton. På olika dansrelaterade saker. Är kvitto pappas skor.
nya skor som jag köpte till en dansgala där för att dansa. De blir tyvärr stulna. Så att här är polisanmälan på det. Stölden av skor. Här är brev från försäkringsbolaget. Där de säger att de inte kan betala för stölden av skorna. Här är ett kvitto, ett taxikvitto. Jag tog taxi en gång ifrån en dansa som bara den i Borlänge. Det är inte originalkvittot, för det tappar jag, utan det är mamma som jag har fått det här taxikvittot av. Det är därför jag har strukit över det. Det står färdtjänst där under den. Den här tycker jag är jättefin. Den gör sig väldigt bra till skjortan här. Man ser nästan inte vad som är vad. Det tycker jag är skönt så att man inte sticker för mycket i ögonen. Det är så att kvinnor vill att man ska vara nära och beskyddande. Fast samtidigt inte för nära. Jag kommer på att det perfekta avståndet mellan man och kvinna i dansen, det är 4,2 centimeter. Och det är exakt... Vänta, kom här. Och ställ dig här. Nej, vänta, här. Så, stå här och var kvinna. Så. Kameran kan vi ställa här. Så. Och då har jag kommit på att 4,2 centimeter, det är exakt 2 fingrar. Och då kan man sticka in den mellan sig själv och kvinnan i dansen för att mäta om avståndet är perfekt. Och hon tycker om att vara nära dig. Det beror på var du sticker in fingrarna någonstans. Och så vidare. Men, och sen är det själva dansen. Det är, för mig så är det, för mannen så är det vänster, vänster, höger i foxen. Och för kvinnan är det höger, höger, vänster, alltså tvärtom. Men jag har lite svårt för höger och vänster, så jag brukar då säga till mig själv att det är bäddsoffa för vänster och det är upp för höger. Får jag lov? Ja. Va? Ja. Just det. Bäddsoffa, bäddsoffa, upp. Bäddsoffa, bäddsoffa, upp. Bäddsoffa, bäddsoffa, upp. Bäddsoffa, bäddsoffa, upp. Knack, knack, knack. 1, 2, 3. Det var vals, hör du det? Ja, det är knacka på dörren. Ja, den är bra. Med Steffens. Det är knacka på dörren, säger det KGB. Men det knackar på riktigt. Vet du att min Stalin byst används som BD? Hej! Hej. Den här var till dig. Den har glömt kvar på ett hotellrum. Men gud! Det är min låda. Jag måste ha glömt det på förra hotellet. Det är enda sakerna som jag har kvar ifrån min far. Så var den här också. Va? Vad är detta? En hotellräkning för 6 personer på 9905 kronor. 9995. Det säger du bara för att det ska låta mindre än 10 000. Eller hur? Det är ett säljknep du har. Jag ska betala så omgående. Det kanske kan... En Asdiana, kan du tänka dig? Jag måste... Jag vet inte. Du har ju... Nej. Jag får ringa. Agent, sluta filma. Vi ska inte ha det här. Här ska vi se. Grillad Karin. Grillad Karin. Sen är det räksallad. Sen är det friterad med sås. Sen är det lättbriserad havsabborre med inkokt sparristryffel på en bädd av persiljerosmarmelad. Den är. Och sen är det kaffesallad. Vad är kaffesallad? Det ska nog vara ett mellanrum där kaffe och sallad ingår. Ursäkta, vad är kaffesallad? Det är vanlig sallad som har blivit brun. Ja, det ingår. Är det många som tar den? Nej, det är ingen faktiskt. Det är därför den har blivit brun. Men du, då tar jag den här abborren. Ja, den är tyvärr slut. Ja, då tar jag grillad någonting. Nej, också slut. Då tar jag friterad slut. Någonting. Vad har du då? Jag kan inte läsa det. Jag har räksallad också. Men då ingår kaffesallad? Ja, ja, ja. Det är mysigt att få äta ute i alla fall, inte sitta hemma och äta jämt.
Du fick väldigt fin mat, du. Och en metallflaska har han fått också. Mm. Det där är en plunt då. Har du saft i den då, eller? Mm. Smaka. Någon slags avkok. Det var väldigt stark saft. Ja, men det är nog hembränt där. Hembränt? När ska vi köra bussen? Ja, visst. Man blir ju full i huvudet. Men det är ändå armar och ben som kör. Nej, fan. Vi drar. Ja. Men vänta, vänta. Det verkar inte som han är färdig. Han är ju aprak. Aprak? Vänta, släpp inte huvudet. En potatis här som ser jättefin ut. Nu kan du släppa den. Du kanske vill ha den senare. Men, vänta, vem är det som kör bussen nu? Ja, men du har väl busskort, Roland? Nej, jag har månadskort för länstrafiken i Karlskoga. Nu får man bara åka med i sitt eget län. Nej, nej, jag tror du får köra på det. Ja, det står faktiskt ingenting om att man inte får, får köra buss på det. Grabbar! För när du stiger in i bussen börjar bussarna slå. Du är vacker, du är tjurig, jag måste få svar.